Välkomna till kyrksalen i Pingskyrkan Mullsjö. Vi ska nu göra en liten rundvandring i kyrksalen här och titta på hur vi ligger till med arbetet som har gjorts under hösten. Och ni kommer att se och förstå att det är ett gediget och stort arbete som har gjorts. Och vi hoppas att vi ska kunna ge en bild utav vilket skede vi befinner oss i nu, och vad som har gjorts under hösten och hur, vad som är kvar att göra och vad som kommer att göras. Det är många som har varit med i arbetet här och många som har lagt ner många timmar på att jobba med kyrksalen. Och, eh, en som har varit med ända från början, från scratch, när vi tog det första eh, taget i jobbet här, så är det Jonny. Vi ska nu höra lite med Jonny hur han bedömer situationen för närvarande? Det var ju så att vi började eller tog ett beslut om att orgeln skulle bort. Och det var väl orsaken till att vi egentligen startade upp det här jobbet. Och när vi började plocka bort den, det gjorde vi ju i början av augusti, så blev det ju, när vi hade fått en som tog hand om den och hämtat den, så fick vi ett stort hål kvar. Och då funderade vi, vad gör vi då? Vi lägger igen hålet och så gör vi en trappa upp där orgeln har stått. Och sen kom ju nästa steg med en ny matta. Och det bestämdes färger och sådant och vi la in den. Sen blev det diskussioner om målning och andra sådana saker, om de här trädetaljerna som man började måla och så har vi börjat med det och har vi målat väggar och vi har målat eh, fönster och sådana saker så, så långt vi har kommit nu. Eh, och vi är väl cirka halvvägs vad det gäller målningen. Vad är kvar att göra när vi tittar på kyrksalen här? Vad är det för stora delar som du bedömer kommer att ta tid? Eh, vi ska sätta upp eh, Lamellgardiner. I och med att vi jobbar uppe på estraden nu så ska vi passa på att göra det under tiden som vi har en sån här lift där uppe. Och även göra klart vad det gäller ljus och sådana saker. Eftersom vi inte vill flytta upp den där liften fram och tillbaka. Sen är det ju att måla fönstren vidare vid läktaren och den här ljud... Ja, vad man kallar ljudskåpet, eller de sitter i de här som fixar med ljud. Det är som ska målas och den ska lite isoleras ytterligare. Det är väl de stora sakerna som är på gång nu. Vågar du dig då på en bedömning ungefär när vi är klara med arbetet så tillvida att vi kan flytta ner i kyrkolokalen och ha gjort tjänster här och webbutsändningar? Det är svårt att göra en sån bedömning, men vad det gäller målning och vårt snickerijobb som är kvar så tror jag vi klarar det på ett par månader. Sen är det ju de här ljud och ljusarbetena som ska göras och det är ganska mycket. Så det vågar jag inte uttala mig om. Det får vi nog fråga någon som är mer insatt i de sakerna. Vi befinner oss nu nere i kyrksalen och jag har hittat Elin här, och Elin är det som jobbar med estetgruppen i ombyggnaden av kyrkan. och har fått ett uppdrag att jobba med färgsättning och hela det den intrycket man får i kyrksalen. Elin, när började ni att jobba med det, och vad var det första ni tog tag i när ni började med kyrksalen? här? Ja, men vi blev tillfrågade av styrelsen någon gång i slutet av sommaren, början av hösten att titta på en lite övergripande bild av kyrksalen så att vi tar beslut som vi känner hänger ihop så att det blir en enhetlig, fin kyrksal till sist. Och vi i den här estetgruppen, eller dekorgruppen, det är jag då, Elin Korridor, och så är det Kristin Karlsson Åsa Holmberg, Sofie Lind, Frida Andreasson och Emelie Lorentzon. Så det är vi som har tittat på detta. Men ganska fort så valde vi att ta in en inredare och få hjälp av henne till att ja, se lite de delarna som man inte själv kanske ser och få hjälp till den här lite mer övergripande bilden som man också kan kanske gå vidare med om man skulle renovera vidare i kyrkan. Så, så började det. Är det någonting du vill visa på direkt här nu, vad som har blivit resultatet? För en del är ju redan klart utav jobbet här, men inte allt på långa vägar. Men en del kan vi visa. Ja. ja, men egentligen började det ju faktiskt lite tidigare. Vi valde den här gråa mattan i kyrksalen, som också har blivit lagt uppe på estraden. Och utifrån den sen så valde vi en ny väggfärg. Efter att orgen togs bort så behövde det målas om. Så då fick vi hjälp till att välja den här lite sandfärgade eh, nyansen som fungerar bra till mattan. Och den gråa mattan valde vi mycket för att den skulle fungera med dopgraven och även kyrktorget som har den här lite mer stenfärgade Eh, och när orgen försvann så eh, upplevde vi att det blev ganska tomt i den här sidan. Så då fick vi tips om de här ribborna som har kommit upp precis. Eh, som också är inmålade i samma sandnyans. Så det är en stor förändring som också gör att musikerna kan vara i den ändan istället för borta vid dopgraven. Det tycker vi har blivit jättebra. Om du skulle göra en bedömning var tidsmässigt vi befinner oss i arbetet just med målning och färgsättning och de bitarna som ni har speciellt jobbat med, hur bedömer du det då? Nej, men jag tycker de har kommit långt. Det är ju målat inte riktigt hela kyrksalen, halva ungefär på väggarna. Även fönstren är målat ljusa, vilket också har gjort en jättestor förändring. nu. blir blivit jättefint. Det är ungefär lite mer än halvvägs. Sen är tanken att eh, det ska fortsättas även vid läktaren. ska eventuellt målas in och, och där är också tanken att samma stil som på ribborna här ska återkomma i trappräcket och runt fönstren. Eh, så det är lite kvar men det har kommit långt. Vi har också några tankar om att göra någon form av ljusbärare på väggen över dopgraven. Men det är lite mindre bitar, så. så de stora grejerna är ändå kommit långt. En eh, sak som vi har väntat och skjutit på lite grann kanske beroende på eh, att det är en kostnadsbit i det hela, det är bänkarna. Då. Mm. Och, men ni tänker där också, och hur tänker ni när det gäller bänkarna? Ja, men det är, eh, när det gäller bänkarna så är det ju dels att de börjar bli slitna på många ställen. Och sen tycker vi också att de ser lite gamla ut nu när allt annat är så nytt. Men vi har både sett på vad det kostar att köpa helt nya bänkar och så kommer vi ta in en offert från en tapetserarverkstad för att se vad det skulle kosta att renovera dem eller se om man kan göra delar själva eller vad det finns för olika möjligheter. Och det har vi också gjort med belysning faktiskt, för det fick vi som tips från den här inredaren att ta in en offert på belysning som skulle kunna göra att taket ser lite lättare ut, för det går inte att måla. Så det, så får vi se vad det leder till. Med det. Tack så mycket Elin, det är ett fantastiskt arbete och vi väntar ju alla på att se slutresultatet av det. Mm. Hej Bosse! Du, jag har gått runt och pratat här med Elin och Jonny, och det de har gjort här nu den här hösten, så är det ju så att det vill de ska synas så mycket som möjligt i kyrkan. Men vad jag har hört, så det du och dina kompisar gör, det vill ni inte ska synas. Nej, ju mindre det syns, ju bättre det är så att det. Så Kan man inte se vad vi har gjort så är det bra. Bästa. Vad har den stora och största utmaningen varit för er i ert, det jobbet ni har gjort? För det har ju varit stort, det har ju sett. Nej, framförallt är det ju när vi flyttar över musiker och så nu till andra sidan här alltihopa så måste vi ha väldigt mycket mer mikrofonuttag och högtalaruttag vilket inte har varit på den sidan i första hand utan det har varit borta vid uppgraven. Så vi har dratt 400 meter kabel ungefär bara för ljud nu för att få fram till både mikrofoner och högtalare. Och Dessutom när vi kör på webben så måste ju allt, alla instrument och allting, måste mickas upp eller som vi säger linas för att det ska höras ut i sändning. Så att det är mycket, mycket mer än vad det någonsin har varit. Eh, de bitarna ni har jobbat är ljud, ljus, och där kommer ju musiken in. Här kommer det att bli lite förändringar på estraden. Hur kommer det att se ut här när vi är klara? Ja, nu blir det ju i första hand blir det orgen orgeln som kommer här framför det här spaljenade den och sen kommer ju flygen att stå ungefär där vi står nu och sen kommer trummorna att komma här uppe jämt orgeln. Så att eh, det, alla instrument kommer i princip och all sång kommer ju koncentreras till denna sidan istället för att vara i vägen och som man säger borta vid dopgraven. Det blir också mer plats för talarstol och för de som eh, talar och får utrymme. Så att det kommer att bli lättare logistiskt att få det att se bra ut. Egentligen. Synintrycket för oss som sitter nere i kyrkbänkarna här när vi är klara kommer alltså att vara helt annorlunda på estraden. Vad, när du tittar på tidsmässigt, hur ser du, var ligger vi tidsmässigt i skedet med ert arbete nu? Hur mycket bedömer du att ni har kvar av det stora arbetet? Jag tror att vi har ungefär hälften kvar faktiskt. Vi har dragit som sa, ungefär 400 meter och jag tror vi kommer att behöva dra ytterligare ungefär 400 meter. Men framförallt är det för ljus och kameror då, som vi måste dra kablar. Det är det som i stort sett är kvar. Vi har lite lödarbete kvar när det gäller ljud men det är inte jättemycket. Utan det är framförallt att få fram till all belysning och till Mikaels kameror här, Så att det fungerar. Tack så mycket Bosse! Vi har gått runt i kyrkan och tittat och fått en bra bild av var vi befinner oss nu och ungefär var vi är tidsmässigt i skedet och hur vi ska gå vidare framöver.